Brodell. Lundevall. Som älskar att utmana. Går in i straffområdet, petar bollen smart vidare till Rodén som skjuter, och det är 2-2! Kvitterat. Lundevall serverar Rodén. Jubel på borta publiken. Och Rodéns fjärde mål är ett faktum i årets allsvenska. Det är en kanon utifrån. Återigen Simon Lundevall som står för förarbetet, tar fart. Han kommer ju med fart och det är inte lätt att försvara sig för Landgren där. Men det ser lite lätt ut och sen så en liten touch, vad tror jag, på Hellstrup efter Marcus Rodén. Drar på ett vriskot. Om det inte skulle vara en touch så slänger sig Kantinski på ett lite konstigt sätt.